Kolmilerna är många i norra Uppland kring mitten av 1800-talet. Längst upp i Nora socken, i en glänta i den milsvida storskogen vid Dalälven, ligger ett litet torp som kallas Norrbo. Där finns ett par små vretar, beteshagar och ängar. På torpet bor Jan med hustrun Britta. Brodern Olof har ett torp i närheten som heter Nötbo. Torpen förser järnbruket i Gysinge med träkol. Behovet är omättligt, men skogarna är stora. Bröderna hjälps åt med kolningen. Det är ett tungt och krävande arbete. På vintern fäller de träd uppe på Tallmon. Stockarna körs med häst och släde till kolningsplatserna. En av dem har de använt tidigare och där finns en gammal kolarkoja. De travar virket in till kolbottnen. Under våren och sommaren väntar åkerbruk och slotter och korna vallas i skogen. I augusti skördas åkrarna och sen blir det bråda dagar med tröskningen. Kolningen får anstå till hösten. När löven börjar falla återupptar man arbetet. På den gamla kolbottnen reser Jan och drängen Anders en hjärtstock. Den stöttas så den står stadigt. Sen reser de veden mot hjärtstocken varv efter varv. Jan är van kolare, upplärd sedan barnsben och vet när milan är lagom stor. Då jämnar de till toppen, täcker den med granris och öser kolstyp för att täta. Anders klättrar upp och tänder och vid foten rafsar de upp några draghål. Nu väntar flera veckors arbete vid milan. Den måste övervakas dygnet runt, tätas och justeras. Anders och Jan turas om och vaka i kolarkojan. Efter några veckor har milan brunnit klart. Folk från Nötbo med brodern Olof i spetsen får hugga in tillsammans med Anders och Jan. De bryter ut kolet med hjälp av en stålkrok. Hela tiden får de stå beredda och sprida vatten över milan. Med krattor och grepar får de ner allt kol. I slutet av november är arbetet klart och kolet läggs i ett skjul på platsen. Senare under vintern ska de lasta kolen på kolstigar, spänna för hästar och köra ner till Gysinge bruk. När de rivit milan finns det stumpar av obränd ved kvar. De uppför en brandmila av stumparna som ska kolla färdigt på en vecka. Den behöver tillsyn, precis som den stora milan. Men Jan har blivit krasslig och vill inte tillbringa natten i kojan. Det är nu på kvällen den 7 december 1854. I köket stojar den 17-åriga pigan Stina med granndottern Johanna. Jan ber Stina att vaka över brandmilan. 11-åriga Johanna tycker det låter som ett spännande äventyr och vill gärna följa med. Tillsammans ger de sig ut i vintermörkret. Efter 20 minuters pulsande kommer de fram till kojan. Där finns 2 lavar bäddade med halm och längst in en gråstensugn som ska hålla dem varma. Stina tar 4 stumpar från brandmilan och gör upp eld. Det blir varmt i den lilla kojan. Stina tittar till kolskjulet och sen lägger de sig till rätta på lavarna. Snart somnar de. Detta kunde vara en sorglös historia om ett äventyr i skogen, men den slutar i en stor tragedi. Av ett rättegångsprotokoll vet vi vad som händer. Stina vaknar av att kojan brinner och är fylld av rök. Hon försöker förgäves släppa ut den livlösa Johanna och springer hem med brinnande kläder och svåra brännskador. Gårdsfolket väcks av hennes hjärtskärande skrik. De kastar snö och vatten på Stinas kläder och Jan springer barfota och i bara linnet upp till kolarkojan för att rädda Johanna. Det lyckas inte. Kojan är övertänd och Johanna bränns inne. Pigan Stina frikänns från allt ansvar. Det var en olyckshändelse, konstaterar häradsrätten där den sitter vid sitt vinterting i gästgiveriet i Östervåla den 23 februari 1855.